Hej, här kommer en videopresentation om mig. Jag heter Leonard, är 37 år. Jag är en snäll, positiv och trevlig kille. På grund av min diagnos så kan jag tyvärr inte jobba. På fritiden så gillar jag att göra följande. Datorer, internet, TV, film, musik, trädgård och att fotografera. Min drömpartner är en snygg och vacker blondin, en positiv och söt kvinna. Jag går igång på en partner som har stora bröst. Min drömpartner ska ha en vilja att skaffa barn. Den viktigaste egenskapen som jag ser hos en partner är viljan att kommunicera. Den sämsta egenskapen som jag ser hos en partner är kan inte prata om sina känslor. Jag har en dröm att få gifta mig. Det var lite av mig det. Slut.